Det är något underligt som pågår. Jag visste det! Nu lär vi alla hur man gör det. Göken gör ett coolt beatbox-ljud. Ljudet låter som ett slags hu i den högsta möjliga tonen. Blås ut så mycket luft du kan. Och nu, väckning! Mjuka läppar, redo att säga prr. Pressa ut massor av luft och få läpparna att vibrera. Ett glas vatten vore perfekt nu. Hur som helst, kan du härma ljudet av hästskor? Nu ska vi göra just det. Forma munnen till ett O så att den blir som en klanglåda och blås ut luft utan att röra gommen med tungan. Det roliga är att tonerna förändras ju mer man öppnar munnen. Imorgon ska jag få självaste Kalle Anka att väcka dig på det sättet. Wah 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 w